Hejsan! Hej! Hej! Oj, vad bra. Nu ska jag förklara för alla här. Så vi har den här listan i Michaels. Och då är det de som ska börja köpa häst. Och sen så ska man ju... Man ska ju inte se vilken häst man ska köpa, utan vi har ju skickat de här collagen. Och så kommer alla, förutom den som ska köpa hästen då, få välja tillsammans vilken den ska köpa. Och sen så ska vi leda personen, för den ska antingen, om man har en så här skärm, så hör man av skärmen så det blir svart. Annars får man typ headtech eller någonting framför skärmen om man har en laptop som man inte ser. Och innan så måste man skärmdela, för man måste ju kunna se så här muspekaren och så. För det blir väldigt krångligt att vi ska köpa en häst annars. Ja, det är väl typ det. Vi ska bara titta på personen och säga om den ska gå höger eller vänster tills den är framme vid hästen. Och när den är framme vid hästen så ska vi titta på dens skärmdelning, för då ska vi titta på muspekaren. Eller om man ska åka transport, då får man också titta på skärmdelningen. Ja! Ha! Där har vi det. Ja! Och då är det Alice som ska börja. Och då tänker jag den som ska köpa får väl sätta sig i typ, du får sitta i filmkväll ensam. Medan alla bestämmer vilken häst du ska få. Sen så ropar vi i klubbchatten när du får komma tillbaka. Hejdå. Goodbye. Försvinn. Ja, okej. Let's go. Okej, men ska vi börja nu eller? Ja, men börja. Okej, så tryck på W. Men jag har ju pilarna. Nu trycker du stopp, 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 stopp! Nej, hallå, stopp! Okej, men nu bara. Och så nu lite höger, lite... Och så lite vänster, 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 stopp, stopp, stopp i lagens namn. Stopp, stopp. Ja, du får backa på något. Ja, sväng vänster, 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 vänster. Nej! Okej, backa igen. Dra lite och så ser vi vad... Åh, lite till. Nej, nu, vad fan, stopp! Jag ska bara visa vart den var! Ja, men, vad fan! Det här går så bra. Och så stopp, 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 inte så mycket. Och så pytte lite till. Ja, och tryck! Ja, och så nu bara höger. Höger. Inte upp, höger. Ner. Och så ner. Pytta lite till vänster. Ja, stopp, nu, tryck. Och tryck. Där är det. Ja, ah, och så rakt fram. Ja. Fan, och nu rakt fram. Rakt fram. Går jag? Ja, det är det. Och så lite tryck typ en gång på höger. Lite till vänster. Vänster? Ja, mer. Alltså, vänster. Ja, bra. Och så nu vänster, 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 vänster. Vänster, vänster. Ja, nu kommer bra. Och nu bara, nu tryck. Håll. Vart är det fan i din mus? Men där. Där. Ja, gå fram och spamklicka på E. Va? E? Ja, tryck. Oh. Ja, men du. Och så nu. Hur ska det här gå? Oh, får vi välja namn nu? Mm. Ja. Oj, nej men oj. Men det kanske är enklast att slumpa. Så där är ju ganska fint. Ja, ska vi dra den till okej? Okay? Alltså ner nu lite. Nej. Så, och så höger. Höger. Ja, typ höger. Nej, nej, oh, inte så mycket. Och en lucka väg. Och så tryck. Ja. Nej, vad gjorde jag nu? Jag kollar då. Ja, men jag är på väg. Jag ska bara ta av Lille först. Ja, men fy fan vad de kommer. Nej! Jag kan inte ringa då. Nej! Vilket fin namn. Det är du. Vad fin den. Åh, jävlar vad folk. Vad så fin. Oh my goodness, I'm no Kangaroo Royal. Kangaroo Royal? Va? Hur ska det bli med en kamera? Du måste ha ögonbindel på dig i så fall. Ja. Men det blir bra. Du ska hålla mobil 4. Oh, gud vad det här kommer bli dåligt. Det kommer inte gå. Ja, det är bra. Jag förstår, man kan inte strömma med MacBook. Jag kan inte höger och vänster. Så sväng lite vänster, så ser vi vilket håll det är. Sväng 90 grader, lista ut hur mycket 90 grader det är. Oj! Bort. Nej, stanna, stanna! Stanna framåt! Tryck framåt! Nej!
Jaha, gå fram, men gå fram, alltså inte säng på, oh, nej, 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 det hamnar precis utanför. Okej, stanna, stanna. Backa. Så. Stopp. Lite fram, lite. Du ska bara gå lite fram. Fram. Inte så, stanna sen... där, perfekt. Dutta vänster, nej höger. Jo, vänster. Lite mer fram, lite mer fram. Nu kommer jag gå på sidan igen. Nej, men det är därför. Gå fram, gå fram. Gå fram. Gå fram. Då. Gå fram, stopp. Håll in vänster. Och så. Håll in vänster. Nej! Håll in, oh, gå... nej. Nej. Nej! Alltså, går det bra? Nej, det är lugnt. Vi löser det här. Ja! 30 år senare. Ja. Så. Nu är vi ser den här, va? Kan vi ens se det där? Kan... Men ni får gissa. Vi måste flytta. Nej! Oj! Nu gick det dåligt. Vi föll. Vi har stupat. Vi ramlade. Sådär. Jag ser knappt någonting. Don't shake around us. Så, tack. Nu får vi... Så är allting där. Du har spelat på svenska så att du vet vad alla transporter heter. Jag har på engelska så för mig är det helt annorlunda. Jag ser ingenting. Sådär. Men jag ser. Druvan, du har supersyn. Flytta ner musen lite. Och så scrollar du. Jaha. Oj, du scrollar. Jo, men tryck för guds skull. Ja, och så flyttar du lite åt höger. Är det väl. Tryck. Nu åker vi. Men vänta på mig för i helvete. Nej, men du är så seg. Mer vänster, mer. Nej. Jag är duktig på att styra. Föra mer höger. Höger? Nej, vänster. Jag sa inget. Du ska inte gå still. Okej, gå fram. Gå fram och sen så höger. Håll in. Höger. Perfekt. Nej, lite mindre. Nej! Ja. Okej, håll in höger. Det är fel håll. Nej, alltså vänster. Ja, men... Här fangar man inte, känner hela varvet. Så ja. In höger. Nej, vänster. Vad jävla... 2000 years later. Nu så ska vi bara få ner busen lite. Goodness. Det blir så bra med namnet. Hon kommer få en namnet som kommer upp. Lite nej. Mer upp. Lite, okej, vänta, upp. Lite. Lite pytte, pytte, lite. Ja, ja, tryck för i helvete. Ja, okej. Ja. Tryck. Men tryck. Nu får du gå och hämta den. En strawberry. Oh my god, nästan kommer den fina. Oh my goodness. Du kommer älska den. Och jag älskar namnet. Nej, men vi har gjort det. Giga crush. Men namnet var ju typ bra. Okej, vänta. Kan du svänga till A? A. Hur mycket? Säg stopp. Nej, du. Stopp. Nej, inte lite mer. Lite mer. Sådär, stopp. Men... Stopp. Nej, fortsätt. Fortsätt. Vilket håll? Fortsätt. A. Full gas. Full men, gas. Va? Men du har fel häst, Gunnar. Du är fan dum. Nej. Jo. Men vänta. Du stanna, Olivia. Vad fan tar du mig? Kan du skriva hästen i privat då? Men Gunnar. Olivia, tryck på. Nej, vänta. Ja, vänta, jag klickade fel. Jag tänkte tvärtom regeln här. Och så regeln. Rakt fram. Nej, vad gör du nu? Inte rakt fram. Jo. Lite vänster. Okej, nu backar du. A. Klicka på A medan du backar. Så backa och klicka på A. Så, nej, du backa. Men backa inte. Backa. Nej, den backar inte. Vad fan, jag har inte tryckt på S många gånger. Och så klickar, håller in A nu. Och så kommer du, när jag säger till så svänger du med D. Okay. Och nu. Dra. Igen, alltså, håll in, nej! Fan, vad dåligt. Jo. Okej, stopp, backa. Oh! Eller backa. Backa bara. Vilka skills. Backa, nej, backa mer. Backa så mycket du bara kan. Backa så bara. Nej, lite till höger. Nej, scrolla. Nej, scrolla kan du också göra. Ja. Ja, då går det lite till vänster igen. Stopp. Lite upp. Stopp. Och klickar du. Nej! Och så går du ner. Vad är det som gör?
ner nu. Vart ska jag? Du ska till sidan. Du ska till höger. Tryck! Och så går du tillbaka nu till vänster, där du var förut. Höger. Höger. Nej! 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 Och så gör vi om. Du får scrolla så mycket du kan. Ja. Mer, mer. Så där var bra. Tryck! Vad bra! Klicka. Lite mer. Stopp. Ah! Stopp. Klicka. Nej! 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 Tryck! Tryck! Jag åkte med Starcraft. Fan! How dare you? Höger pil. Fram. Fram och så hoppar du. Hoppa! Oj, ja, så. Oj vad det går. Oj. Stopp. Va? Jag hoppar på stället. Låt oss. Oj, nu sitter du fast. Nej! Va? Styr pilen till höger. Styr pilen till höger. Och sen klicka. Så du inte nuddar stenarna. Oj vad det är. Du är ju fan i stenarna, vadå inte nuddar dem? Håll in A. Kolla, nu går det jättebra. Ja, lite mer! Spamma E! Spamma ännu mer! Spamma! Jag spammar ju för fan! Oj, där kommer jag in i bilden. Ja! Lite ner. Tryck! Stopp! Ja, det ser rätt. Ja, det är så här. Nu ska du hitta den. Där. Där är den. Oh, här. Kolla vilken fin. Åh, där är du utan trän, så fin. Hello. Du kan jag fyller du kan år faktiskt, idag. Klicka på W en gång. Så att den börjar gå. Lite mer. Mycket mer! Stopp! Stopp. Okej, backa! Kan du göra, backa. Och så kan du nog gå framåt lite försiktigt. Du får scrolla lite neråt. Nej, upp musen först. Ja, just det. Mycket vänster. Jättemycket. Jättemycket. Nej, oj! Neråt. Nej! Stopp! Och så till höger. Lite grann. Mer. Tryck! Ja! Yes. Goodness! Till höger. Mycket. Mer. Stopp! Och så tryck. Oh. Goodness! Don't pee on the floor. Okay. Du kan vrida hästen till höger. Nu är det bara full fräs och hoppa. Nej. Nej. Jo, det är ju typ det. Nej, det är väl back, tycker jag. Och sen är det bara att trycka R. Det är då fint. Nej! Men varför var det där? Upp. Och vilket namn! Ska vi ta det namnet eller slubba? Jag tycker det var fint. Okej, då tar vi det namnet. Mer. Så här var det ju långsamt. Mer. Stackars Karsten på press. Spamma du ju långsamt. Oj, spamma på klicka knappen och så för du musen neråt. Ja, gör det. Oh yeah! Upp. Klicka! Lite ner. Du går in i ditt chat. Oh. Jäklar, en D4! Ovanlig! Va? Vilken sur. Bam, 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 bam. Eller han kanske är i samtal fortfarande. Jag ser inte, jag ser bara så ström. Men nu måste jag ta en paus och så sjunger vi Jag mår leva i 3 sekunder. Så 1, 2, 3. Jag mår leva. Jag mår leva. Nu är det slut. Okej. Bra.